Hej, Lena Hallingen här. Nu ska jag svara på några frågor om mig. Vad gör Lena Hallengren på fritiden? Jag försöker träna lite ibland. Jag har en väldigt gullig hund som jag är ute och går med bland annat i de här fina kvarteren. Och sen umgås jag med min familj. Hur blir man socialminister? Jag har hållit på med politik väldigt länge. Jag tycker det är fantastiskt roligt och jag vet inte 17 hur man blir socialminister egentligen. Men jag fick frågan av Stefan Löfven och återigenom Magdalena Andersson och jag tackade ja. Vad vill Lena Hallengren göra med sjukvården? Jag vill ju att alla människor ska känna sig lika trygga med att man får den vård man behöver som jag själv kände när jag blev sjuk. Jag tror också det är viktigt att det går genom personalen, bättre villkor, bättre arbetsmiljö. Hela tiden prioritera resurser till välfärden för annat. Vad gör en socialminister? Jag har ett ansvar för socialpolitik, hälso- och sjukvård, äldreomsorg, funktionsfrågor. Socialtjänsten också i form av försörjningsstöd. Men vad gör jag egentligen? Jag har möten, jag besöker verksamheter, jag leder departementet och jag ser till att vi tar fram den lagstiftning som jag tror och som regeringen tror att Sverige behöver. Vad är Lena Hallengrens Instagram? Lena_Hallengren. Följ mig där. Hur bor Lena Hallengren? Jag bor i en hyresrätt i centrala Kalmar och framförallt så bor jag i världens finaste stad. Dessutom är den socialdemokratiskt styrd sedan 94 och det ska den fortsätta vara. Vad har Lena Hallengren för utbildning? Jag har förstås gått på gymnasiet som alla andra. Sen har jag läst in ekonomisk och jag har framförallt pluggat till lärare 1-7, svensk SO och musik. Vad gör Lena Hallengren? Jag försöker få livet att gå ihop och just nu vet jag vad jag gör då valarbetar jag nästan dygnet runt. Annars så är jag med min familj. Jag försöker träffa vänner och bekanta här i Kalmar och pendla till Stockholm. Det är ganska stor del av mitt liv. Vad heter Lena Hallengrens hund? Min lilla hund heter Tage. Och det är faktiskt både efter Tage Lande och Tage Danielsson. Så vi brukar säga att det är en kulturpolitisk hund med riktig näsa. Hur lång är Lena Hallengren? Utan pumps, för det har jag ganska ofta, så är jag 1,67. Har Lena Hallengren cancer? Nej, nu har jag inte det. Men jag har haft bröstcancer. Jag har opererats och jag har behandlats. Men sen käkar man tabletter i många år, så där man att vara helt friskförklarad, det tar tid. Hur många barn har Lena Hallengren? Jag har 2 barn. Klara som har fyllt 18 och Olle som har fyllt 14. Tack för att ni har kollat på det här. Följ gärna Socialdemokraterna på YouTube så finns det ännu mer klipp.